Bebis. Herr Bebis, vill du ha kläder på dig? Ska göra sill till julafton. Måste vattna ur sillen. Då har jag köpt saltsillfilé. Bra. Så måste man vattna ur den i typ 12 timmar. Då häller man ut saltvatten. Saltvattnet då. Jag fyller på med färskt vatten. Jag ska åka och hjälpa Viktor om en timma och flytta hans stora möbler, tror jag. Så jag hade tänkt äta lite mat och Theo ska sova. Det är ärtsoppa! Ursäkta. Ska vi gå och lägga dig? Vill du sova lite? Mister. Vi får se om han somnar. Så ser vi en lite nöjd kille. Säger vi godnatt.